Ja, vi befinner oss nu hemma hos Robert Broberg i hans ateljé. Robert, vad heter din nya skiva? Ja, det är Whitney Sturgeon. Vi kan sitta här på Broberg, lira rock and roll, wow, måla rock hela tiden så här. Det är Sturgeon. Way, vilken grej, vilken tjej. Hon gillar pastej, men gillar hon min gillestuga? Va? Nej men du, ta av det, ha det. Din nya skiva, vad heter det? Ja, du, musik! Vi tar en mus! Vi tar en sik! Du, ta en sik här! Vi gör musik, du, här på Globen nu! Det kan segla, det börjar blåsa! Vem kan segla förutom vin? Men du, och du, men vad är allsing? Allsing då! We all sing! Här, raketen! Wee! Wow! Du, så här, titta här! Du, det här är mobilopa! Det är roligt hela tiden. Det bara snurrar runt. Så här snurrar runt. Oj, det kan ingen stoppa. Nej, hjälp. Åh, det är roligt, så roligt. Hela tiden. Oj, du. Vi tar det en gång till. Rewind. Åh, det är en gång. Börja. Du tar det från början. Åh, det är jätteroligt här. Vilka färger. Det är fullt med barn. Små barn som springer. Åh, hjälpade. Aj, han ramlade. Han klarar sig. Han klarar sig. Vad säger du? Jag sa att han klarar sig. Det var roligt. Det är fullt med kär. Ja, dina fisken. Kolla fisken. Du. Vad hjälper? Vilka tusan? Vilka var vad som är?